Nej, jag drar och grejar flaggor och grejer till reggaefesten. Ja. Sticker och dansar snart. Det som händer ikväll är att vi har ett reggaeband, vi har en diskjockey som kommer köra reggaemusik. Det här var ju Sandritas fest egentligen, men nu är ju inte hon här längre, så då tänkte jag att jag ska försöka hjälpa till att göra det bästa av det. Reggae har jag väl själv inget förhållande till, det är nog kul, baktakt. Jag letar efter lite reggae-prylar sådär. Ja, vad med fri. Här har den. Den där är schysst alltså. Visst, för den här kan ju ha som lite flagga sådär. Mm. Ja, tack. Okej. Okay. Här. Bobban. Va? Vad jävligt läcker du. Sen för att få in där lite mer med rastafärgerna liksom, så hittade jag ett par sjalar som jag tänkte att vi skulle sätta upp. Om vi ska sätta upp i baren eller på väggen eller vad fan som helst. Den där var ju läcker. Den är cool. Den gillar jag. Det här är så kul att det är en sån temafest som har ett väldigt tydligt tema. Ja, liksom reggae, och vi har de färgerna i lokalen, vi har musiken och vi har allting. Hoppas vi kan få hit reggae-folket också. Ja, men vi skulle ha en drink. Ja, en i de här drink. Färgerna som var skiktad, va? Ja, och vi är så jävla bra. Grenadin. Galliano. Och grön corazon. Ska vi kolla, vi kan få ihop det. Ja, men ja. Men vänta lite grann, stopp här nu. Frågan är om grenadin ska ligga i botten, vet du? Jo, men det ska det. Ja, men jag tänkte grenadin det. Sjunker ju alltid i botten. Ja. Voila! Fy fan. Så jävla ball. Kolla, är det här liksom? Är det samma eller är det samma liksom? Fy fan. No, this one I think like